Vårdare på hästarna och det tävlar vi upp till de 15. Där släpper bilen fältet. Belopp för Moistukas direkt. Ja, Svartan är helt överlägsen. Han är redan i ledningen med en 4-5 längder snart. Ulf Thoresen tittade redan direkt efteråt, efter ett par hundra meter. Vad tog de andra vägen någonstans? De andra verkar nästan köra för andra priser. Då låter han vara där framme i ledningen. Vi ska se hur fort han öppnar första fem. Ja, jag har faktiskt en 21. Det är alltså, håller han det här tempot, då är det världsrekord. Nummer 5, Amsvarten, ledningen för nummer 1, Hillemiki. Och därefter 3, Braute. Och den svenska nummer 4, Sabestus. Så följer också nummer 2, Junipojken. Men det är ju Almsvarten som är mest intressanta här. Han har nu 1,5-2 längders ledning. Jag har lite känsla av att Ulf Thoresen är ute efter världsrekordet. Det är nu en 20 meters ledning. Första varvet är vi snart framme vid. Han har första varvet där och jag har en 22 på första varvet. Nu ska vi se här om han har krafter kvar. Han ökar verkligen tempot nu. Det har blivit en 15, 20, 30 meters ledning. Så galopperar Brauterna, försöker ta upp jakten. Hillumiki är tvåa, men det är många längder ner. Och fjärde häst är Mumlan nummer 9. Nej, det är Almsvarten vi ska intressera oss för här nu när det är 300 meter kvar. Thoresen kör verkligen för världsrekordet. Han har nu 200 meter kvar och han har då runt en 40 sekunder kvar för att klara det här världsrekordet. 100 meter kvar. Han fortfarande mycket, mycket bra tempo. 2.54,7 ska han göra. Han är framme vid mållinjen exakt där. Ja. Det ska bli intressant att se vad det här blir för sluttid på det här. Jo, men visst är det en nygammal världsrekordhållare vi ser gå i mål. Almsvarten från Norge med Ulf Thoresen. 1.21,5 visar sig tiden bli, och det är en tiondel bättre än Almsvartens eget världsrekord i den här klassen. Och det är trefaldigt norskt i täten på Voxnadalens elitkamp för kallblod. Nummer 5, Almsvarten, följs nämligen där Pilmin Gutt i mål. Tre stjärnor för dem, alla tre utlänningar, alla tre är norrmän. Vinnaråtset är 1.36 på Almsvarten.